Tack så jättemycket och stort tack att jag får vara med på er nätverksträff. Jag kom bara in här lite i slutet på diskussionen, men Christer gav ju här mig en fantastisk övergång att den digitala agendan som presenterades av EU-kommissionen 2010 innehåller väldigt mycket och jag tror blir ett allt viktigare redskap för Europa att ta sig ur den här krisen som både är ekonomisk, social, legitimitetskris och så vidare. Så jag tänkte berätta lite kort för er, påminna lite om den här agendan och målen som finns där. Men också, som Kristin sa, säga några ord om en rapport som släpps idag som kommissionär Viviane Reding presenterar klockan 11.30. Alldeles strax lyfts embargot på den nere i Bryssel. Men som sagt, jag jobbar i EU-kommissionen, har jobbat här sedan 1996 och just nu är jag i EU-kommissionen i Sverige. För det som inte känner till så kan det vara bra att veta att vi har ett representationskontor i varje medlemsland. Och det kan i korta avståndet, tror jag lite i alla fall det mentala avståndet, kanske lite lättare att ringa mig eller mina kollegor om man har någon fråga. Eller vända sig till något av de 20 Europa Direktkontoren som jag är säker på att några av er har samarbete med eftersom en del av de här Europa Direktkontoren också befinner sig på bibliotek runt om i landet. Och jag kommer också självklart lämna några minuter till frågor och synpunkter från er. Då så, kan vi se, där. Här har vi ju Nelly Kroes som är ansvarig EU-kommissionär för den digitala agendan. Och det är hon som ska ha den stora förmånen att få träffa några av de som vinner den här utmaningen som ska få åka till Bryssel tillsammans med oss. Och det ser hon och hennes medarbetare mycket fram emot. Hon är en person som är extremt lyhörd och lätt att ha att göra med och är verkligen ute och rör sig där det händer och väldigt duktig skulle jag säga på att suga upp bra idéer. Så att jag tror att hon sitter verkligen på rätt plats. Bron här får vi symbolisera lite att vi har stora klyftor i Europa idag på väldigt många områden. Och även om vi pratar väldigt mycket om åtstramning och att vi behöver få bättre hälsa i våra länders ekonomier så är det klart att det är tillväxtaktiviteterna, det är allt vi kan komma på för att skapa fler och bättre jobb som är fokus trots allt för medlemsstaternas och EU-kommissionens arbete. Därför vill jag kort påminna om den här tillväxtstrategin som finns som heter Europa 2020. Det är en tillväxtstrategi som ska vara smart och den ska vara hållbar så man ska tänka också på miljökonsekvenserna av den tillväxten vi driver på och den ska vara för alla. Och ni då som jobbar med IT på olika sätt. Så IT är ju väldigt mycket vägen för att nå en smartare tillväxt. Vi kan spara väldigt mycket energi, spara resor etc. En tillväxt som också då är för alla. Personer som inte är särskilt rörliga ska ändå kunna vara del av vårt samhälle och bidra till detta. Och inte bara det, den här tillväxten har verkligen medborgaren i fokus. Och de rättigheter och möjligheter som vi har som EU-medborgare, de kan mycket, mycket väl då stärkas via ett väl använt internet och ett jämlikt internet. Så EUs tillväxtstrategi har 5 mål och ett av 7 så kallade flaggskeppsprojekt under de här målen för att nå målen, till exempel minskad fattigdom, ökad sysselsättning, bättre resultat i våra utbildningssystem. Det är den här digitala agendan. Och den här digitala agendan den innehåller 101 olika åtgärder som kommissionen tar. Det kan vara allt ifrån att det föreslår ny lagstiftning, att det kommer finnas nya resurser på olika områden, att vi ger rekommendationer till medlemsländerna, till regioner och kommuner, att arbeta på olika sätt. Det handlar ju både om att vi europeer ska ha den fysiska möjligheten att använda internet. Alltså de här stora investeringarna som fortsatt måste till för bredband och så vidare. Och inte ens, det räcker ju inte med bredband utan sen kommer hela hastighetsfrågan in.
Så det är väldigt mycket stora investeringar. Men 39 av de här 101 åtgärderna, de handlar just om det här med kompetens. Att överbrygga den här digitala klyftan som då också uppstår. 2010 när den digitala agendan presenterades, då var det 30 miljoner europeer. Nej, gud, var det inte alls, 150 miljoner europeer av 500 som aldrig hade haft någon kontakt med internet. 150 miljoner av 500 2010. Nu har vi sett en viss förbättring. Majoriteten i den här gruppen är äldre människor mellan 65 och 75. Och där är det svårt att göra stora förändringar. Men i den andra gruppen så har det skett en viss förändring. Och vårt mål är att 2020 minska då de här 30% som det rör sig om i EU som inte har tillgång till 15%. Och allt ni gör, det är ju verkligen en del av den här stora europeiska utmaningen. Och Sverige må ligga långt fram, men det hjälper inte de enskilda som inte har access, som inte har kunskap. Det hjälper politiker att säga att det är så bra här och de hade mycket sämre så vi kan ligga lite lågt. Och jag tror där ska man verkligen inte hamna i, för ett land som Sverige. För att andra medlemsstater och EU-kommissionen behöver ständigt kunna peka på de som ligger längre fram. Och att de fortsätter att investera och hitta nya lösningar så de längre bak i ledet här kan lära. Man kan lära av varandra. Tillväxtstrategin, den digitala agendan, de 101 åtgärderna och de 39 som jag tror berör framförallt arbetet här. Väl värda att googla in på Nelly Kroos hemsida i EU-kommissionen och uppdatera sig på den digitala agendan. Min nästa bild handlar här väldigt mycket om allt det här som vi kan kalla för deltagande. Att kunna vara en aktiv medborgare i det demokratiska livet, lokalt, nationellt, inte minst på EU-nivå, så klart att väldigt mycket av samordning mellan klimataktionsgrupper i Europa och så vidare, mycket av deras möten och deras konversation sker ju via internet. Och vill du gå in och vara aktiv och bidra till politisk förändring idag, så är det ju extremt viktigt att du har tillgång till de här olika metoderna. EU-kommissionen har ju flera webbsidor där man kan gå in och tycka till om kommissionens förslag innan vi lägger dem. Ni vet kanske att EU-kommissionen lägger förslag, sen är det ministerrådet och parlamentet som fattar besluten. Men det vet ju alla som har jobbat i någon liten organisation att den som lägger själva förslaget har ju redan haft väldigt stor makt att påverka var vi ska hamna. Varför det är jätteviktigt för oss att medborgare har möjlighet att gå in på den här webbsidan som man googlar fram till, den heter Gör din röst hörd. Och gå in och titta på de här frågorna som ligger där. Det kanske inte alls är någonting som intresserar mig, men det, till exempel för några veckor sedan så låg det innan vi la förslaget ett förslag som handlar om utsläpp från personbilar. Det ligger nu en hel del vad gäller tillsatser i mat. Så att man kan nästan varje vecka skulle hitta någonting som man kanske är engagerad i och man vill gå in och tycka till. Och för alla som befinner sig i utbildningssystem och har kontakt med unga människor tror jag det är jätteviktigt att visa att man kan vara en aktiv medborgare, inte bara i kommunen, i sin frivilliga organisation, i svenska valet, men att EU verkligen är en politisk arena att räkna med. Och hamnar man då utanför de här digitala möjligheterna, då blir man liksom på något sätt diskad nu på flera nivåer. Man missar flera demokratiska arenor än bara det nationella. Så det är extremt viktigt och någonting vi jobbar med. Och därför så har vi bland annat det här året som vi har i år som heter Europeiska medborgaråret. För att lyfta fram, först måste man veta om att man har den här möjligheten. Sen börjar man leta sig fram och se hur man ska kunna använda den. Men det här året som vi befinner oss i år är det Europeiska medborgaråret. Och det är väldigt mycket, ska jag säga, en liten uppvärmning inför Europaparlamentsvalet som sannolikt i Sverige kommer äga rum den 25 maj 2014. Man diskuterar fortfarande lite mellan medlemsstaterna den här dagen. Det har brukat vara i juni, traditionellt sett, men man vill flytta fram det här valet någorlunda eller flytta det hitåt så att man får mer tid mellan att vi har röstat fram våra parlamentariker och de som har en chans att påverka hur kommissionen också ska se ut. Och sen hinna forma sig till parlamentet.
Så att rösta i Europaparlamentet är ju en sån given rättighet. Men det handlar också om rättigheter som resenär. När du sitter, kan det hända, jag bor själv i Göteborg, man sitter på X2000. Man är 20 minuter försenad, man är 60 minuter försenad, man är 85 minuter försenad. Och då är det kanske bara jag som vet att då kan jag gå till restaurangen och säga att nu behöver jag lite förfriskningar. Nu behöver jag någonting att dricka och någonting att äta. Men hur många vet om det? Det lustiga var att jag skulle tala på turmässan i Göteborg. Jag hade verkligen pluggat in alla de här rättigheterna som jag då hade, som jag inte ens jag kände till. Och kunde liksom gå till tågvärden och säga, ja, nu får du ropa ut i högtalaren. Vi var nästan 2 timmar sena. Att nu bjuder vi här i restaurangvagnen, för det måste ni göra, på någonting att äta och dricka. Hon visste om det här, men hon sa att ja, vi kan ju inte gå ut med det så, för att då kommer ju för många till restaurangvagnen. Men det är klart att du kan gå och ta en bulle så här, men så. Och så ska det verkligen inte vara. Och det här handlar också om rättigheter att när man är på nätet, när man handlar på nätet och ångrar sig, eller inte får det man har beställt. Man ska inte bara gilla läget, ah, orkar inte. För det börjar faktiskt inte bara att du har rättigheter, men det blir allt enklare att då också kunna kräva sin rätt. Och den här medborgarrapporten då, som Vivian Redding presenterar precis nu, as we speak, det är en rapport som tar temperaturen på hur medborgarnas rättigheter i EU faktiskt då efterlevs. Av privata företag som flygbolag som ska leverera det du har rätt till, av SJ etc. Men också av medlemsstaterna i att se till att det finns ett domstolsväsende där du kan, liksom, där du vet vad du ska gå om det inte funkar. Att det finns myndigheter som känner till att du som arbetssökande när du kommer dit mycket väl kan ta din A-kassa och istället åka till ett annat EU-land. För din kompetens kanske inte har funkat i den staden där du bor, men det kanske är precis det man behöver någonstans i syd eller i öster, i norr och väster. Så att idag så presenterar då EU-kommissionen då en rapport hur har det gått på de rättigheterna vi har, en utvärdering. Och vi identifierar 6 nya områden där kommissionen nu föreslår ytterligare åtgärder för att vi som bor i EU lättare ska kunna utnyttja de här rättigheterna. Vi förbättrar också ett antal rättigheter. Det som vi går ut med hårdast idag, det är en ledare i Expressen som ni kan läsa, Vivian Redding. Det är att i krisen som vi befinner oss så är rättigheterna kopplade till arbetslösa, arbetssökande, unga människor i utbildning. Och inte minst de många unga som utnyttjas i EU idag i så kallade praktikplatser. Som är noll relevans för vad de egentligen vill jobba med. De tjänar ingenting och de har liksom ingen slut och ingen början, men de är på en praktikplats. Så att kommissionen kommer gå in och styra upp vad som får kallas praktikplats, hur länge man får vara i en praktikplats, vad man ska få ut av den och att man ska ha ett certifikat när man är klar. Så att det faktiskt har ökat dina chanser på arbetsmarknaden. Och att det visar sig att det räcker inte att du har 3 månader för att hitta ett jobb i ett annat EU-land, utan man vill att man ska kunna stanna i minst 6 månader för att kunna etablera sig och hitta kontakter och sådär. Vill man höra mer om den här rapporten så kommer jag lägga en inbjudan ute i receptionen här, för vi gör ett frukostseminarium den 16 maj. Då kommer jag ha ett antal relevanta aktörer i Sverige som jobbar med de här rättigheterna, och vi kommer ge en mycket mer då grundlig presentation av den här rapporten. Ja, i en ideal värld så ser det ut så här. Och många av er verkligen bidrar till att vi går åt rätt håll. För som sagt, det går inte att ha ett EU som ska ta sig ur en kris med 150 miljoner människor som aldrig haft kontakt med internet. Det går liksom inte att ha ett EU där 50% av vårt territorium ännu inte längre har bredband. Och det går inte att få en klimatvänlig utveckling om vi inte använder oss av IT med alla de möjligheterna som finns. Jag tänkte faktiskt sluta där och redo för synpunkter och frågor. Har vi tid med någon fråga? En fråga har vi tid med. Är det någon som känner sig manad? Här har vi Christer. När du säger 150, är det alla medborgare eller upp till 75? Vet du det? Alla medborgare. Vi har identifierat den här gruppen. Alltså, ja, du menar att de är efter 75? Ja, i Sverige så räknar man i vissa myndigheter inte med folk som är äldre än 75. Och jag undrar om man gör det inom EU.
Du, det vet jag faktiskt inte. Okay. Jag får komma tillbaka. Det jag vet är att vi säger att 2010 var 30% av EU-medborgarna som är 500 miljoner. Och där är, alltså man slutar inte vara EU-medborgare efter 75. Så jag är inte så säker på att vi har det svenska men, systemet. Men låt mig återkomma. Man slutar inte vara svensk heller. Men lika fullt räknar SCB inte oss. Nej. Och vi är 850 000 som är över 75. Ja. Upp till 74 för EU, inte EU, utan digitaliseringskommissionens rapport påpekade just det att EUs statistik går upp till 74 år och därför kompletterar man den i Sverige med svenskan och internet. Oh. Så, att, så ligger det till. Det får vi ändra så på det då. Får ni ta med er. Men, 60%. Ja, det blir ännu värre siffror. Varmt tack för idag. Det var stort tack och jag ser fram emot att se er i Bryssel. Några av er kanske. Och så vill jag skicka med dig ett axplock utav all den verksamhet som ägde rum i Sverige under den europeiska veckan Get Online Week. Fantastiskt. Och den här finns elektroniskt säkert, ja, så den kan jag skicka till kommissionären på engelska och allt. Jajamän, så finns film på engelska. Och verkligen stort tack för alla era personliga insatser. Ja. Verkligen värdefullt. Tack. Tack.